snart färdiga potatisen. Och så en tandpetare i så de håller ihop, va? Har du tandpetare, Johan? Just nu känns det väldigt skönt att få lite mer tid med de här tre och koppla ifrån lite det här att man måste välja bort hela tiden, utan verkligen försöka lära känna dem. Men det, skulle vi inte rulla dem innan? Jo, jag tänkte bara säkert om lite. De som är här nu, de säger åtminstone att de verkligen vill vara här och vara med mig och tror att vi skulle kunna bli bra ihop. Och jag tror faktiskt på dem. Det kan jag säga. Men du kan få ta fram någon morot, kan du inte göra det? Mm. Liten eller stor? En stor, tack. Jag tar mycket sallad här. Hej! Ikväll har jag bjudit ner mamma till gården, så jag tänkte vi skulle laga lite mat ihop. Så hon också får lära känna dem lite mer. Se om hon kan komma med något bra råd efter det. Tack. Vill ni göra sällskap? Vänta med oss. Gärna det. Ja. Om ni vill ha en tallrik till då, om ni vill ha. Det var tanken här, det var lite surprise här, så det har jag inte berättat för. Tänkte ni skulle lära känna varandra lite mer. Johan och jag, vi står varandra väldigt nära. Det har vi gjort alltid. Och det har ju inte blivit mindre med åren. Utan tvärtom. Går det bra med köttet? Jag tycker Marianne ska slå en kik här och bara säga så att du jag känner har. Det. Jag har fullt förtroende för Johan. Ja, men det låter bra. Ja. Vi det också. Ja, det kan jag absolut ha. Min mamma ser väl liksom mig som en helt perfekt människa och ser ju aldrig några. Alltså, så är ju mamma och de tycker att man är så duktig att man gör så mycket. Och det är klart att hon målar upp en lite extra, men någonstans mitt emellan är väl jag kanske. Oj, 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 titta här. Kronan på verket, hela jordgubben är med. Skål. Nu blev vi fyra igen. Tack för att jag fick komma. Han behöver någon som han älskar. Och det handlar om en ömsesidighet. Och kunna hjälpa varandra i situationer. Men då tycker du att Johan sköter gården här då? Han är jätteduktig, det kan jag bara säga. Jag måste få säga det själv. Yeah. För att han är oerhört slitsam. Mm. Ja. Så det har vi nästan förstått. Lite grann att man är lite orolig för att han jobbar för mycket. Yeah. Mm. Men samtidigt förstår jag ju liksom att det är ingenting som stoppar. Utan när det är högsäsong så är man ju orolig för att det ska. Mm. Mm. Så då får det bli lite extra sövning. Måste jag säga. Lite så är det. Men nu känner jag att kocken sig färdig, så nu tänkte jag att vi skulle äta, tjejer. Ja, äntligen. Ja. Morgon. Jag vet inte om Johans mamma fick någon favorit eller så. Men det är klart, Jonna är väldigt social och tar mycket plats i sociala sammanhang. Och det kan ju vara så att hon lättare kanske fick en uppfattning för Jonna. Inte vet jag. Alltså, jag tror att Johans mamma har fått en väldigt god bild av mig. Det känns så. Det är personkemi mellan oss. Johan är ju en liten pärla för Klara. Ja, absolut. Han är ett korp, har vi hört. Ja. Förhoppningsvis kommer Johan välja utifrån sitt hjärta. Men jag tror ändå att hans mammas åsikter väger in lite. Det tror jag faktiskt. Jag tror han lyssnar på henne ändå. Och det här var jättegott. Naturligtvis har jag väl kunnat ha synpunkter på de relationer han har haft. Men jag har aldrig någonsin sagt att nu ska du göra si eller du ska göra så. För det har han fått göra själv. Och det ska han få göra i fortsättningen också. Det är inte jag som styr honom, utan det är han själv. Skål. Skål. Skål.